Ohoj på kojo! Jösses, en piratflagga! Våra vänner ser annorlunda ut. De har en kikare. Pocoyo har en lapp för ögat. Karta! Och de har en karta. Jaha, de är pirater. Skattkista! De är pirater på jakt efter en skattkista. Pirajor! Oj, pirajor! Var försiktig, pirat Pocoyo. Pocoyos sagor. Hej Pocoyo. Vad är det där? Saga! Ah, det ser ut som att Pocoyo har en saga till oss. Det var en gång en dinosaurie som ville åka till en ö. Han tog en färja. Men då började den funka. Så han tog en motorbåt. Men då började den funka. Så han började simma. När han kom fram till ön ringde han sin kompis, Myran. Han bad Myran att också komma till ön. Så Myran tog en färja. Men då började den funka. Så Myran tog en motorbåt. Men den började funka. Så Myran började simma. När Myran kom fram till ön gjorde de ett vackert sandslott och hade jätteroligt. Slut! Våra pirater letar fortfarande efter skatten. Jag tror att Pato har sett något. Kan ni berätta för Pocoyo vad Pato såg? Skattkistan! Han såg skattkistan! Kan ni berätta för Pocoyo vad Pato använde för att se skattkistan? Kikaren! Han använde kikaren! Vad ser du, Pocoyo? Skattkista! Vad är det där? Monster! Skattkistan vaktas av ett monster. Hur ska våra pirater någonsin få tag i skatten? Färjehjulet! Välkomna till föreställningen! Dagens färg är... orange! Okej, er uppgift är att hitta något orange. Något orange. Vad kan ni hitta? Då så. Låt oss se era foto. Ett orange tält. En orange flagga. En orange kloss. Bra. Fortsätt leta efter något orange. En morot. Ja, den är orange. En orange nyckel. Utmärkt. Och det här, vet ni vad det är? En orange rymdvarelse. En orange rymdvarelse. Just det. Hurra för orange! Hurra! Piraterna har nått land! Oj, pirajorna kommer också. Oj då! Skattkista! Åh nej! Monstret har vaknat! Spring, Pocoyo! Spring! Och pirajorna! Spring, Pato! Spring! Kär han någon! Öppna skattkistan nu!
Åh! Oh! Vet ni vad det här är? En karta! Är det en karta? Ännu en skattjakt! Ohoj på kojo! Nu sjunger vi! Vi är två grymma pirater. Vi har en karta och kikare. Vi är två grymma pirater. Vi seglar på haven med hissad flagg. Vi är pirater och vi vill ha skattkistan. Kartan den visar precis vad den är. Vi är pirater och vi vill ha skattkistan. Kikar i vår kikare. Skattkista! Kikare! Karta! Skepp! Båt! Vi är pirater och vi vill ha skattkistan. Kartan den visar precis vad den är. Vi är pirater och vi vill ha skattkistan. Kikar i vår kikare!